Ja, det var lite jobbigt, men det gäller att vara smart i den övningen och inte dra på för mycket när man inte kan vinna. Och de som gjorde det och kom trea, det var inget roligt. För de som inte såg då, så gick det ut på första två spelarna, korsa isen och tillbaka, var färdiga för dagen. Och kom man trea där då hade man ju bränt krutet och inte riktigt orka. Så det gällde att vara lite strategisk. Det är så här man förbereder sig när man har en vecka ungefär till första kvartsfinalmatchen. Är det bra sätt? Ja, men absolut. Jag menar, vi har kört så här hela säsongen och jag tycker det är dumt att ändra på någonting nu, utan vi kör hårda träningar och det kommer säkert vara ganska hårt i början för nästa vecka också. Får få igång kroppar 100% och sen så kanske blir lite lugnare precis innan och sen dags för pucken att släppas. Berätta, hur är det att gå en vecka så här innan allvaret drar igång så att säga? Går man på, som på nålar, är det skön känsla eller hur är det? Ja, det är skön känsla verkligen att få kliva in i ett slutspel, men sen just nu så är det inte så nervöst utan det kommer nog lite när det börjar dra ihop sig. Den här helgen tror jag är viktigt för folk att koppla loss och koppla bort skallarna och hitta lite energi och komma tillbaka och ja, vara redo för att dra igång ett slutspel. Ryan, winning the scoring race again in the SHL. Yep. Tell me about the feelings. Oh, it's nice. I mean, I think things started to come together for myself individually as well as a team. You know, after February, we kind of put things together. Our offense really stepped up and came along. I think that's a huge contribution to how successful we were able to be with scoring and also our power play stepped up huge after the CHL. So for us, everything kind of clicked in the right time, and especially for myself, coming back, finally feeling good about my body and being in shape. I think that was huge for me to kind of take that month off for where I need to fix some things and come back stronger. What will it take, you think, to beat Malmo in the quarterfinals? It's gonna be a good series, I think. For us, I think it's important we focus on us and play our game. We really like the way we were playing. Like I said, we feel like we have really good structure, and it's going to be exciting to get started Saturday.